så högg det. Fucking hate shotguns. Started a hostile soldier. Alright, we're halfway. Here's your medkit, pick it up. Jag hör den sången. Oh, ja. Marcus? Hallå? Ja. Uppe på bron. Okej, jag vill ha det här vapnet som har. Det fanns smäll som man dör ju. Here's your meds, pick it up. Enemy soldiers fight. Kommer mot dig nu. Det är fler där inne. Så han har ner. Fan, han går back. Kom en till av mig. Vi gör det. Han är fan bra. Det känns som han har ruckit fem här. Han är ju nykter. Nej. Det är gira som har fått det här. Men du får inte mer elektriker. Då är det fan här och loka då. Jäkligt. What?
dragon baiting. Old dragon baiting. Enemy soldier. Klassiska jävla fel till slut. So I noticed. Fan, alltså. Maniac Jack, 99, thank you for that foul. The enemy only has to take 5 more of us. Come on, let's hold them. Nu rusha på fire lag. Är vi på vår egen server? Nej, jag tror inte. Jag är med. Det står ju R... Nej, det är Zack FCBO B10 eller någonting. Inte hans mägare, så är det inte vår. Nej! Ja, ja, där klöj vår där i mån. Jag har det hört.
Skickade någon bil där. Bilden här. Love ut och åker. Och någon militär fordon. Ja. Jag har bara fått det. Ja. Han älskar väl inte mig lika mycket som dig, tydligen. Eller? Marcus, hopp av. Jamen, folk i trappan här på. Hopp av. Oh my gosh. Mob. Ja. Jag fick den på granaten den andra våningen. Nej. Jag fick den på granaten. Oh my gosh, han är uppe. Han hoppar jag mitt i trappan. Jag har en femte med jag ger och en bakom. Liksom. Men vad hade frukt? Vad fan hade fruktis gjort i sitt... Det fan blir vuxen eller? Vad fan, inga band i haft överhuvudtaget. Det är något... Ja, det är där. Jag har snajt. Ja, men va? Antingen så siktar jag fan sämst i hela Ragnarök eller så är det något som inte riktigt funkar för mig. Nej, det är jag. Gustavo. Oh. Thank you for that follow. Jag ska ha den. Jag har en jävla med den. Fattar du? Fattar du ny svenska? Akta på dig, teammate. Ja. Akta på dig, teammate. Det kommer två mot där, tack. Ska du jobba ikväll eller vad var det? Titta här inne igen. Utsidan där. Ut höger. Kosta in den. Fan, mamma raben är fan är kvar. Nej, fan är tillbaka. Fan,
fan känner du? Helt jävla mag på mig. Too late. Hon står upp här. Hoppå. Jag hoppar. Lärde sig det en tre som har Det är så god sen. Det är det. Det är därför jag bara har satt den på. Kan det bli en halvtimme till tech? Så bra. Gitte är svensk, därför vet jag vem personen är. Han har spelat med oss innan. So many people and no one's chatting with me. What the hell? Jag gör det! Ja, du! Du, ja, du är den enaste. Ja, men seriöst, vad fan sker det? Jag vet inte. Det är inte feiling. 44, vad fan? Ja, det sier du. Nei, Rush også. Rush, du snakker med meg. Han bare ler også. Ja, han bare koser seg og sitter sikkert og ser på streamen. Jeg tror ikke faen. Då går man inte ens an så han kan titta på det samtidigt som han spelar. Så där skickar vi delay. First enemy is down, let's go! Wait, oh my gosh! Det är mitt What weapon? Thank you. Yeah. There's your medkit. Pick it up. Även om man spelar med tech i alla fall. Även om man spelar bra så får man bara hälften så många deaths som man skulle haft utan dig. We are winning this one, boys. Keep it up. Okej, där var han. Jag tror det är första gången jag är med på spinnet. Nedanför oss. Kom i kampen. Jag såg inte Marcus, för jag ska revive dig. Ja, det är lugnt. De vaktar på liken, så att...
spring inte fram och dumrena i verksam. Gamla 90-talare. Nu hör vi honom. Yes, right type of war. There's your med chief, look at it. Oh yeah, of course. I got eyes on a hostile soldier. Han. Fan, Vansos. Liten om du jämför med mig, så att det är helt okej. På en bytteservet är det nice. Det står inte i kontakten.
bara en spinna. Fuck. Oh! Mamma! Jag ska dricka, fan bara står där och kaffe. Jag ser inte Marcus. What? Nej, jag vet inte om jag följer ut där, jag vet fan. Nu sniper. But why aren't any of you? Stig. Är han Firebeats? Är han lite blyg eller? Okej. Jag skickade ett meddelande till honom och sa att det var kul om han kom in i party. Vad skulle han göra så? Arvid. Men på bilden, Marcus. Vad sa du? På bilden, Marcus, så ser du ganska ung ut där. Ja, fint vet du. Ser man ung ut länge? Ja, men du ser som 20-åring. Jag känner inte. Du kan inte vara så gammal. Ung och fin, ung och fin. Nå. Är en flamme. Det var ju inte locker då, tänk. Nej. Ja, det är så det ska vara. Eller hur? Någon gång. Det kommer inte. Jag hörde den för text. Den är 20. Ja. Hvis ikke Lokker kommer nå tett, så lyver jeg den. Du sa det i stedet. Nei. Det er bare å gå inn på streamet til Patrick, og så se. Oh.
Kom fyra jävla man och hoppade på rad. Marcus! Ja, nej, Marcus! Jag ser tre stycken alldeles där jag löper upp. Jag blev en sån jävla Titanic moment när jag gled ner i havet. Han är tusen eller två stycken. Takliga. Jag spottar. Jag är nästan blivit lejos för det vi gick på revival och andra dagar. Ja! Much love! Okej. Det där fan gärna visar vad man gör. Sniper är tillbaka. Där Marcus dödar. Tack. Nej, det var inte jag som gav dig så lite. Det var Blueberry. Nej! Han hoppade mig 80%. Åh, tack. Ja, det är flera. Kommer du in till, Patrick? Ja, det vet du. Du har 71, nå ska vi faktiskt in mot 100. Ja. Men det som irriterar mig det är att det är ingen skrev. Bortsett nej, fra rött. Ja, men det är inte så viktigt så länge du får reset, så är det det som är så viktigt. Okej. Fick ett rött in. Bakom oss, bakom oss, bakom oss. Framför oss. Taka. Helvete vad han springer. Nej, nej, shit, man. Nej. Slam kill. Follow. Sorry för lite. Taken. Tack. Håve. Just happened. Let's take the rest of the time. Kan du ha honom, det nej, det är nästa så. Ja, det måste jag kanske hoppa över. Hur många har... Han har hoppat med. Nu är det tillbaka på snipersidan. Där Marcus döda. Han där är Dolemio, han. Nej, det är Ratmos. Nej, det är The Road to 100 Followers. Var är den jävla chocken? Yeah. Rätt med för det, tack. Nej, bak mig. Han står i väg till väg. Han står där denna väggen. På mig. Två styck. Okej. Nej. Thank you.
Ja. Hej, ni den ishan lai le, na hao. Nej, du... Det då? Nej, du gjorde det inte. Det då, ishan. Hej, ni... Okej. Vi ser vad vi ser. Dolomio har man då möjligt, men han lämnar 13 på en klöre. Varför tar inte våra snipers den? Vad fan sker med det? Här då. Nej, det fan är lugnt. Vi har inga dumma rajs. Ta dem om de är safe. Akta, på Heges liv. Kom med Heger. Hon löper bak, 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 bak. Det var bullshit. Var är den, Marcus? Han är inne i andra våningen. Nej! Vad skött det där? Nice, nice. Jag är på topp... Topp... Fuck, de här är ett landstöd. Nice. Fuck, det fan blir det. Där. Vi ska se om det blir locker nå, hvis ikke så kvitter vi. Ja. Ja, får la spela den. Nu kommer Remy. Ska han visa hur man gör, eller? Kan jag stänga av min jävla stream i alla fall? Fan, stänger jag av den där jävla SharePlay då? Ja, men typ, vad? Ah.
intressant dig. Patrik, vad fan? Vad stänger man av streamen? Spelar du via SharePlay eller? Ja, ja. Jag har aldrig tagit SharePlay. Samtal med oss då. Nu du synga alldeles för en vänt. Everybody! No. Wait, mamma. Well done, comrade. We'll take you to the end. Fuck off, fan. Stänga av den här jävla streamen då. Tack för den. Thank you for that follow. Och för alla dö utan mig nu. Jag försöker få bort den här jävla sändningen. Ja, vad fan köpte du?
Вот тебе медпакет. Med stora tal. Sluta då. Hålla käften på. Ja, mörka då. Fuck! Vad tillbaka, ett paket! Marcus? En, Två. Tackar. Nej! Gå efter det med ett paket! Hålla, jag ska cover. Två man, akta! Ja, tacka! Där stod den med en halv etta krona. Vad ska ni? Nej, han är framför dig. Det är Nej, Nästa kan vara locker i och för sig. Stånd. Är inte det standard map uppsätt? Jag stänger av liksom mitt jävla spelbass om jag kan få bort den här förbannade sändningen. För att få slå Shareplay så tror jag du faktiskt måste starta om PlayStation. Nej, inte nödvändigtvis. Du kan bara kutta ut...